Jag älskar japanska toaletter, alltså, de är jättekola, de är såhär varma. Ja, precis. Att de gillar dem också, fast det är ju för att det sprutar vatten i rum. Jag har inte vågat testa en sån! God morgon! God morgon allihopa! Vi är faktiskt på väg ner till frukost nu. Det här är första dagen av Tubcon. Och är du excited? Jag är trött. Vi är bara helt klara. Det här ser ändå bra ut. Jag älskar såna här galler. Va? Ja, men jag gillar galler. Alltså, får jag bara undra vad fan jag har solglasögon inomhus? Ja, det är lite... Vad tufft det går. Är det något kött igår, eller? Ja, fy fan. Det är sant. Oj, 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 vad fint. Oj, oj, oj. Det blir McDonalds, eller hur? Nej. Nej, nej. Var det bra, alltså? Ja. Inte här på arenan, alltså. Nej, nej. Nu har jag varit inne och duschat och ska försöka göra ordning mig. Och Konrad, vilken tid ska vi... Du har en halvtimme på dig nu. Jag har en halvtimme på mig. Sminka mig, jag ordnar mig, mitt hår är fortfarande blött. Med tanke på mitt låga blodtryck så har jag valt att sätta mig ner. Så att istället för att ställa mig där borta så sitter jag på golvet för den här lilla spegeln. Skitskumt förresten, för att hårtorken är i vardagsrummet. Eller i stora rummet. Hårtorken är inte ens i badrummet. För att när jag står upp och står stilla väldigt länge så blir det väldigt att jag svimmar. För att jag har lågt blodtryck. Och då kan inte... Vad jag förstår så kan inte blodet pumpa runt i kroppen. Det kanske inte når hjärnan när man bara står helt stilla och inte rör sig. Och då, pum, simmar jag. Men det är inte farligt tydligen. Det är bara obehagligt. Okej, nu är vi in the fucking arena. Ni ska se, det är sjukt mycket folk här, alltså jävlar. Hur mycket folk här, nu kommer de bli skattigare. Åh, jävlar! Ja, ja. Fan, vad sjukt! Stört, alltså, jävlar! Okej, nu håller vi på att starta här nere. Får vi se. Ja, här börjar folk komma. De börjar trilla in här. Lägga sig. Vad är det här? Det är lakrits popcorn. Det är blåbär. Nej, det är lakrits. Det är förgiftade. Det är blåbär faktiskt. Du gillar inte lakrits, men det är blåbär. Och det är, blåbär. Man blir mindfucked. Alltså, det är typ gott men äckligt. Ja. Det ser ut som ni lagt här. Hon älskar popcorn. Ja, men det är typ, men det är typ lite lakrits blåbär. Ja, lite. Det är så karamelliserat. Hur många Emma och Sara Henriettas får de här popcornen? Av 10? Jag ser 8. 8 Saror. Jag har aldrig smakat karamelliserade popcorn innan, så jag kan inte jämföra med något. Men jag gillar vanliga popcorn bättre, men de var helt okej. De smakar väldigt amerikanskt. Är det amerikanskt? Nej, det tror jag inte. Tyckte popcornen var sådär, men du gillar dem. Jag älskar dem. På skala 1 till 10. 10. Alltså, men det var ju konstigt. Det var lite mindfuck popcorn. Det var lite mindfuck. Nej. Det är så jävla läskigt alltså. Jag får gåshud direkt. Det är jättegulligt. Alla vill skrika så på jag. Jag får gåshud så direkt när ni skriker. Sluta med det. Nej, sluta aldrig. Det är kul. Ska det bli kul? Så taggad. Ja, det ska bli kul. Kan du springa ut nu? Jo, vi bara hallå. Alla på. Nej. Alltså, jag fick just veta deras story hur de blev ihop. Jag tycker det är skitcoolt alltså. 9 år sedan. Alltså, fattar ni? Hur håller man ihop så länge alltså? Ja.
Man äter mycket. Ja. Det är gott. Mycket kött. Mycket kött. Ja, mycket kött. Och ni träffades på vilken sajt då? Bilddagboken om alla ställen. Alltså fattar du, det är way back. Alltså, det är en bra sida, jag hängde där. Men alltså det sjuka var det, Doris här, hon hade en bild på en tegelsten, så jag visste inte som att det var en tjej. Så man kommenterar såhär, du är lik Filan Selma och jobbar, men fan är det jag skrev? Ja, det sångar ni på Antera, jag bara, aha, okej. Så började vi skriva, så gick jag in, bara, men hon var helt, oh. Vi skrev och sen var det ihop. Fan, vadå, hur gamla var ni då? Jag var 18. Ja, jag var 18. Och jag var 21, ja. Kanske. Okej, fan, cool. Nej, det var det inte. 21, var jag 22? Jag var 18, 19, 20, jag 23 var det. Ja, det här med matte är inte min grej. Nej, det, fan, jag hatar matte. Ja, men uff. Jag hoppade av matte. Vi skiter i matte. Vi gör YouTube. Så ni håller på att prata massa hemligheter här? Ja, för er faktiskt. Vi ska spela in en liten video på Yumis. Vad får jag överdriva ditt namn? Yumis. Ja, men det... Kan man säga så? Ja, fan vad du har ljusa ögon på tal om ingenting. Det kanske du också har. Ja, det kanske så djupblåa ögon. Vi är väldigt autentiska i våra ögon. Fick du inte gå? Eller vad, vi ska testa japansk godis. Alltså jag är fett taggad på det. Eller hur, det ska vi göra. Ja, men det kan vara skitäckligt eller så är det jättegott. Ja, vi får hoppas att det är gott. Mr. Kameraman. Vi har programledaren. Nu har vi fått vara med och spela in en video. Det var jättebra video tyckte jag. Det var bra. Det var lite rörigt i bakgrunden och allt sånt där. Och du fastnade för någonting där. Mm, precis. Alltså ni måste testa de här Poki. Poki. Mm. Inte du som ska som klaga på mig att du äter så mycket godis. Nu går jag härifrån. Japan, jag ska berita. Ja, eller hur, vi måste boka upp någonting. Alltså jag kan tänka mig att det är helt galet. Alltså, varje gång vi träffas. Varje gång vi träffas har vi pratat om Japan. Jag tror vi gjorde vloggen också innan. Alltså vi borde lämna killen att dra. Sitter med pratande toaletter. Jag älskar japanska toaletter. De är jättekola, de är såhär varma. Ja, precis, att de gillar dem också. Fast det är ju för att det sprutar vatten med rum. Jag har inte vågat testa en sån. Jag har inte gjort det. Där går det för långt. Det finns såhär knappar. Och du vet, jag har varit såhär, ska jag trycka på knappen? Jag har inte varit i Japan, men jag har varit på sådana toaletter i USA. Och jag har inte vågat trycka på knappen. Det är såhär läskigt. Och så strålar på olika håll. Men man kan ju testa. Då finns det typ en ljud som liksom spelas upp. Och ibland kan det låta som en anka som bara ifall det liksom, man tycker det är pinsamt att du typ såhär, du vet när man kissar. Eller så finns det deodorizer. Då sprutas det typ en såhär spray i hela toaletten. Nej ja. Alltså jag hade gjort hela videon sen bara där inne bara, nu ska vi trycka på knappen. Är det här hemma hos folk? Alltså, nej, det är hemma och på gallerier. Vi måste skaffa sån toalett. Det ska jag göra när jag blir biljonär. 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 Ja. När jag får ett fint hus. Här sitter de och livestreamar. Och där kommer jag och Moa sitta och prata om en stund. Så det är kul. Livestream är mer i mitt. Det är jag i van med. Är det kul här? Ja. Vad är bästa än så länge? Du hör detta, så ska jag äta harakiri hashtag 2. Jag visste att ni skulle vara så många här. Det var helt underbart. Men vi stod där kanske 2 timmar eller någonting. Du får gå in direkt. Nu ska vi lägga in direkt. Det gick jättebra. Det gick fort. Det var lite för kort tyckte jag. Jag ville bara prata mer. Men man kan ju prata på 3 timmar om det ämnet liksom. Jag hoppas att ni tyckte det var bra i alla fall. Och att vi fick sagt bra grejer. Ja. Tror du? Jag måste gå in och kolla på den där liven så att se om det lät bra. Alltså. Ja men precis, men det får vi göra. Sitter vi i popcorn. Ja precis. Nu är jag hungrig. Jag med. Så vi ska gå och kolla om det finns mat någonstans. Jag hoppas, nej fan, klockan är bara 6. Jag får säga 6, vad heter 16? Vad är det? 4? 4, men inte det typ middagstid? Det är typ 5-6 i middagstid. Okej, så alla har fått sådana här små paket. Moa har fått ett jättestort paket. Ja. Vi har fått de här. Så jag kommer typ inte, hur mycket har du tejpat egentligen? Fuck you tänkte jag säga, men det ska jag inte säga. Nej, så får man inte säga. Jag fattar det, hur ska jag ta mig in? Okej, hon hittar någonting. Gud vad bra. Vänta, jag ser choklad, vad är det här? Det är typ en bajskorv kanske. Men, tänk på det är en bajskorv. Det här är typ som att desarmera en bomb känns det som. För det är såhär, man kan... Det är lite sönder någonting.
kommer ta sönder den. Undrar vad du får då? Ja. En orm. Nej, jag tror jag har fått en gris. Ja, det gillar jag, grisar. Nu tror jag det är dags att gå upp och så här vinka hejdå till allihopa och avslutet. Och vi är jättetrötta så det ska bli skönt. Är du trött? Ja, det är helt grillad i huvudet. Det är jobbigt att träffa folk på något konstigt sätt. Det blir slut. Fast kul. Nu är vi i rummet och vi är friska och glada och haft en bra dag. Ja. Det är helt slut på det här. Alltså, så mitt huvud funkar inte. Mm, man blir jättetrött efter den dag kommer. Men det verkar som att alla har haft kul. Ja, det verkar så. Det är mycket leende. Ni är så jävla fina alla ni som är här. Alltså, ja. Det är helt sjukt, man får mycket och man kärlek. Vill verkligen ta bilder med alla. Liksom, även om man står i timmar. Mm. Och nu är tanken att vi ska ta och vila. Eller så går vi ut och festar. Vi vet inte riktigt än. Men vi kommer avsluta den här bloggen här, eller? Precis, jag tror det blir lätt alltså. Annars blir det för en lång dag. Annars så kommer vi bara runt som zombies. Så att... Ha det så bra allihopa och innan ni försvinner, glöm inte att gilla, prenumerera och tryck i lilla klockan om ni inte prenumererar och så att ni får alla klipp. Och skriv en kommentar. Så är det något ni vill se, skriv det och så får vi synas snart igen. Ha det så bra allihopa.